Välkomna till det här seminariet som ska handla om hur man kan påbörja sin anpassning av sitt utbud i skolan efter de nya kursplaner och den nya läroplan som ska gälla från hösten 2022. Och de som ska berätta om det här, till en början i alla fall, det är en hel grupp trevliga personer ifrån Basum-C och en något mindre grupp, men lika trevliga personer ifrån Naturhistoriska riksmuseet. Och jag tänker faktiskt be er att i tur och ordning presentera er och säga vad ni heter. Ska vi börja med Vasamuseet? Ni talar om vad ni heter. Emelie, ska du börja? Ja, jag heter Emelie Börfelt och är museipedagog på Vasamuseet sedan 5 år. Välkommen. Tack. Och så har vi Joakim. Hej, hej. Joakim Engblom heter jag. Också museipedagog på Vasamuseet med inriktning mot skolor. Och jag har väl jobbat i snart ett halvår nu. Och sen har vi faktiskt med oss en person till. Ja, jag heter Maria Dahlhed Persson och jag är chef för den enhet som bland annat ansvarar för skolverksamheten. Du är också välkommen. Tack så mycket. Så hoppar vi över till Naturhistoriska riksmuseet. Där har vi med oss Sara. Hej, Sara Sjösne heter jag. Jag är museipedagog med inriktning mot mycket digitalt på Naturhistoriska riksmuseet och har varit det i 5 år ungefär. Och du var med i en kollega också. Det har jag. Charlotte. Ja. Hej, jag heter Charlotte och jobbar också museipedagog och utställningsproducent på Naturhistoriska riksmuseet och har jobbat i många år på museet. Välkommen och välkomna ni båda två. Jo, vad jag skulle säga var att vi har ju bett er att berätta om hur ni har påbörjat, hur ni har tänkt liksom på de här nya styrdokumenten som skolan får och på lite olika sätt anpassat verksamheten. Och det är det jag tänker ni ska få berätta om. Jag tänkte faktiskt börja, tror jag, med Vasamuseet. Jag kan börja och säga någonting. Alltså till att börja med så är ju Vasamuseet en väldigt tacksam arbetsplats och en tacksam verksamhet att implementera nya läroplanen och kursplanerna på. De lägger ju stort fokus, i alla fall i kursplanen för historia, lägger de stort fokus på källarbete och bruk av historia. Men förstås också ökat historiemedvetande. Jag tänker att just bruk av historia är det vi framförallt jobbar med på Vasamuseet. Vi har ju liksom ett av världens största och bäst välbevarade källmaterial från 1600-talet. Så det är väldigt tacksamt. Sen är det ju så också att om man tittar på just den nya läroplanen. Så i våras, i april, så anordnade vi en lärarkväll där vi bjöd in lärare från landet att komma in till museet och ha en kväll med oss där vi pratade om hur man kan jobba med just de här bitarna, som till exempel källarbete. Då kan det vara inte bara en sån sak som att man ställer frågor till källmaterialet, utom att man ställer kanske rätt frågor. Inte bara vad, utan kanske hur vi kan veta saker och vad det får, varför det är viktigt att veta. Vad det får för konsekvenser för historien och så vidare. Precis. Tack Jocke. Jag kan säga bara lite kort, haka i där. Att vi ju förutom skeppet har en jättestor samling med föremål som man hittade i skeppet och som finns digitaliserat. Så det är ett arbete som vi har, som vi har påbörjat, är att vi
samarbeta med intendenter som jobbar med samlingen, att skapa, att samla det här, delar av det här källmaterialet och skapa en pedagogisk resurs, att vi pedagoger kopplar samman oss med samlingen och kan, för att sänka trösklarna för läraren, också använda den samlingen, för att vi har förstått när vi har pratat med lärare att just de här konkreta exemplen att arbeta med kan vara svårt att få till och att hitta, och att vi vill bli ännu tydligare med att vi gärna bidra med den biten, att vi har liksom en skatt här att använda just för det. Så att kommunicera oss, vässa det, hur vi berättar om vad vi gör och vad vi har, berätta om det utåt, vad vi sätter för namn på saker, vara tydligare med att det där handlar om att ställa just frågor till föremål, eller hur kan vi veta det här om det förflutna, sådär. Så kommunikation är också någonting som vi har börjat titta över och vässa just kopplat till de nya kursplanerna. Det är intressant att höra, tycker jag, på de här olika vägarna. Hur har ni tänkt på Naturhistoriska riksmuseet? Är det Sara eller Charlotte? Ni får ta bollen. Vem var jag kan börja och så får du fylla på, Charlotte, när jag tappar tråden. Jo, men vi har ju gått igenom kursplanerna, de nya förstås, och för oss är det ju biologiämnet som är det dominanta, kan man väl säga. Och det vi har gjort som ett första steg är väl att gå igenom de lektionsmaterial som ligger på vår hemsida och se för vilka årskurser vi rekommenderar respektive material. För att det stoffet är egentligen inte så annorlunda, utan det är mer att det har flyttat runt mellan årskurserna man har, eller mellan stadierna, att det är, man har koncentrerat vissa bitar till vissa stadier och sådär. Så att det är väl den första grejen vi har gjort. Sen har vi sett några förändringar då, är att till exempel så har de lagt till svampar i växter, djur och svampar numera som har fått ta plats. Och det tycker vi är kul, för vi har forskare som gör jättemycket spännande grejer med svampar. Så där har vi en chans att lyfta museets forskning också och koppla det till skolan. Och sen ser vi också att evolutionsteorin kommer in redan på mellanstadiet numera. Och med anledning av det så håller vi faktiskt på att utveckla en distanskurs för mellanstadielärare i evolution. Så vi ska köra första kursdatum i höst. Så hoppas vi att det är många som vill ta del av det. Så att det är väl så vi har börjat. Har jag glömt något, Charlotte? Nej, vi har ju tittat lite på hemsidan också hur vi har sorterat materialet. Så att det är tydligare också. Ja, precis. Mer framgår. Använder rubrikerna från det centrala innehållet. Precis. Och så har vi stämt av med några lärare vad de tycker, och de tyckte att ja, vad bra, men tänk om man kunde söka också. Och det tycker vi på hemsidan, det tycker vi också skulle vara bra. Det är på gång. Det är på gång, det låter super. Så det, här har vi fått flera ingångar redan då från er båda museer, trots att ni har liksom olika, vi har en naturhistorisk ingång och en kulturhistorisk ingång, så har ni hittat liksom sätt att hantera det här. Den vi sorterar på hemsidan lät ju jättespännande. Hur skulle det gå till? Alltså, kan ni förklara, Sara, hur sorterar? Att man söker efter vissa ord eller hur? Ja, tyvärr så har vi då ingen sökfunktion. Nej. Det är jättetråkigt, men ny webbplats är på gång, så att då ligger en sökfunktion väldigt högt upp på önskelistan. Och vi har blivit lovade den, så det blir bra. Nej, men vi har ju tidigare sorterat lite efter rubriker som vi tycker sammanfattar. Alltså vi har grupperat materialen, ja, men lite sådär, lite evolution, lite ekologi, biologisk mångfald. Nu har vi istället utgått från dem. Rubrikerna, biologi till exempel, jordens, jag måste nästan kolla här, nu kommer jag bli jätteljus, jag ber om ursäkt. Se här hur vi har att ta någon rubrik som faktiskt finns.
Om man kollar på mellanstadiet, biologi, då finns det en rubrik som heter natur och miljö. Och sen finns det en punkt som heter livets utveckling. Och då har vi samlat det som handlar om livets utveckling under den rubriken. Sen finns det en till underrubrik eller ett centralt innehåll som handlar om biologisk mångfald. Så har vi samlat de materialen där. Näringskedjor och kretslopp. Identifiera och gruppera organismer. Så att vi har liksom, det är inga stora förändringar. Det är mer att vi har valt kursplanen. Så vi har gått strikt efter kursplanens formuleringar och rubriksättning. Så att det var en väldigt liten åtgärd som lärarna uppskattade. Ja, vi har ju ett pågående arbete med att skruva på vår hemsida med just, kanske inte en sortering, men hur vi beskriver våra skolprogram och vilka rubriker, det ska vara lätt att se och hitta dem, men också hur vi presenterar olika typer av källmaterial som vi har på Vasamuseet, att det ska vara lätt att hitta och förstå vad det är för olika typer och vad som skiljer dem åt och vad man kan förstå genom att pussla ihop olika typer av källor och sådär. Intressant. Det var att just för Vasamuseets del, kanske mer än för många andra kulturhistoriska museer, så är det viktigt att vi når ut och kommer fram med att Vasa inte bara handlar om en båt eller ett skepp, utan att vi kan hantera och jobba systematiskt och läroplansmässigt med många olika ämnen, men med utgångspunkt i den kontext som Vasa ger. Och det blir en särskild utmaning för just oss, att det inte bara handlar om historia här, även om historia är en stor dominant inriktning, så är det ju, håller vi även på med andra ämnen, kemi, bevarande, alla möjliga tekniska tillämpningar och så vidare. Och det tror jag, genom att ha varit här ganska många år, så vet jag ju att det nästan alltid blir förvåning kring det. Så att det har vi väl också försökt nå ut med i samband med det här, att det finns många matnyttiga ingångar att använda sig av på museet, på Vasamuseet. Mm, vad det vill säga. Det här är ju intressant, för att om man då ska hålla ordning på skolans styrdokument, det vill säga skolans kursplaner, och tänker att det museum eller den samling man arbetar med, det kan ju vara ett arkiv till exempel också, har ingångar till flera ämnen än till exempel historia eller till exempel biologi i de här två fallen, så måste man alltså läsa på lite i alla de kursplanerna kanske då. Ni nickar liksom bara så här, för jag bara påstår saker och så nickar ni. Jag tänker på er på Naturhistoriska riksmuseet. Vad sneglar ni på för fler ämnen än biologiämne? Ja, vi har ju geologi och rymden, så att det är fysik och kemi också. Har vi SO-ämnena i lite geografi? SO-ämnen har vi också. Geografiämnena. Och SO-ämnena framförallt på lägre stadier kan liksom glida över. Och även klimat ligger ju ofta också i SO-ämnena, vilket vi har då, klimatförändringarna. Hur gör ni då när ni tänker framåt nu då? Har ni liksom, går ni tillbaka till de här dokumenten, eller kan ni dem på era fem fingrar så att ni bara plockar fram med bakhuvudet så här? Nu, precis, ja, just det. Ja, alltså som för detta NO-lärare så har jag ändå hyfsad koll på NO-stoffet. SO-stoffet får jag kolla mer förstås. Men alltså man måste utgå också från vad finns det för något på museet, så att man, det måste ju synka ihop där med dels det som finns på museet, så man ju funderar också lite på hur kan vi tweaka till det här för att det ska liksom funka, för att det liksom ska vara användbart. Så att vi utgår från det vi brukar säga att det blir som en förstärkning
liksom, att det är någonting som inte finns i varje bok eller varje... Eller, ja, precis. Jag, som, utan att man försöker hitta det som är... Ja. Våran USP, eller vad säger man? Ja, precis. Från kommunikationsavdelning säger. Ja. Vad är då er USP, om vi tänker då? Ni nämner någon USP här. Evolution. Ja, där är ju vi. Det här har inte mycket konkurrens. Nej. Det. Så där är det liksom, då är det ni som är, som, mm. där har ni liksom er, där är det enklare för er än på, inom andra områden. Ja, det. Så är det. Och nationell miljöövervakning har vi också rätt mycket. Mm. Och hur är det med Vasa? Du nämnde några saker, Joakim, med, och också du, ja, ni har pratat om det allihopa på olika sätt, vad som är eran. Vad är en hitsgrej? Liksom? Vad är det här om man bara kan få vara som att säga att jag låtsas att jag inte har varit där, så jag vet inte, säger vi. Vad är en USP? Vad är unique selling point? Jag vet inte om den är så unik, men den är väl inarbetad. Det är ju att vi har ett utforskande arbetssätt och jobbar med hur kan man veta utifrån alla ämnen, så att säga, inte bara historia, även om det känns kanske mest naturligt att prata om historisk källkritik på det sättet. Men hur kan vi egentligen veta det här då? Och så testar vi oss fram och hur kan man förstå det här? Det är ju en ganska vetenskaplig eller utforskande perspektiv som vi använder oss av, men det betyder ju inte att det blir torrt eller så, utan vi försöker ju också jobba med praktiska tillämpningar, både att vara kreativ på något sätt men också att utforska genom att förstå principer. Och använda både sin kropp och sin knopp i detta. Och uppleva genom att också pröva saker. Och det, jag tänker att det är det som är kanske våran USP, att vi har kompetens på alla de områdena. Vi kan möta... tror jag, i alla fall de flesta elevers behov utifrån de här arbetssätten som vi har. Men jag är inte säker på att det går att hitta stöd för det i varenda liksom, läroplan för varenda ämne. Men jag tror att det är en av våra styrkor att vi har, hur kan man veta, som en sån här väl inarbetad metod. Eller förhållningssätt skulle jag nog kalla det. Lägga pussel med det vi har och göra det på lite olika sätt. Både praktiskt och teoretiskt och uttrycksmässigt, så att säga. Var det begripligt? Ja, jag tror jag förstår vad du menar. Mm. Jag tänker också att en USP som vi har är, som vi är väldigt tacksamma för, att vi har det här konkreta, det här mötet med historien som många upplever i att komma hit och möta skeppet och utifrån det som Maria pratade om gå olika vägar, haka in den här upplevelsen i att undersöka allt från konst till matematik till berättande och sådär. Mm. Också Naturhistoriska riksmuseet vet ju jag som har varit där, och de som har varit där ger också flera möjliga spännande sådana upplevelser av liksom wow, och vara i rummet och se märkliga och fantastiska saker. Men alla kan ju inte det. Alla elever i Sverige kan ju inte det. Och det har vi tjatat en del om i den här seminarieserien. Hur gör vi med de andra? Som vi släpper de här wow-grejerna som naturligtvis är museernas, jag menar, det är ju unikt för varje museum, det där rummet och det där spännande samlingen. Men om man nu vill tillgängliggöra det för de som inte kan få just rummet upplevelse. Och så tänker vi på de här nya kursplanerna och sådär. Har ni jobbat med, ni pratar lite om webbsidor. Naturhistoriska, ni pratade lite om att, eller ganska mycket om att ni har gått igenom och givit nya rubriker och sådär. Hur ser ert jobb ut på Vasa museet? Har ni också jobbat med det digitala materialet särskilt? Är det ett annat jobb eller är det samma jobb liksom, när det gäller att anpassa till nya kursplaner?
Alltså, jag vet inte om, jag jobbar ju inte med den liksom, delen så mycket, just utvecklingen av det digitala, men däremot så vi erbjuder ju våra skolprogram digitalt, och det har varit väldigt framgångsrikt. Det når ju hela landet faktiskt. Och då har vi förstås jobbat, vi pedagoger, med att med just källarbetet, att få fram det även digitalt. Det är en utmaning, men det går om man har lite fantasi. Vi har ju som sagt rik rekvisita att jobba med. Så att, ja, det är en sak. Och jag tänker det här som du berättade om, Emelie, det här påbörjade arbetet med att koppla, att ligga närmare samlings, ja, själva samlingen, den digitala, den digitaliserade samlingen, liksom, att det kan ju ge ingångar i framtiden, tänker jag. Även om det verkade vara någonting som liksom är på gång precis just nu. Någonting som ni pratade om båda två var ju också lärarfortbildning, som jag tolkade er. Du berättade, Joakim, om en lärarkväll. Den var jag själv på, så att jag vet att den var fysisk. Och det var en välbesökt kväll. Och om det var Sara eller Charlotte som nämnde att ni planerar en lärarutbildning nu för mellanstadielärare. Vad var det för någonting då? Ja, jo, men det är när det kommer en distanskurs med 3 träffar och 3 förberedande webbdelar som man ska göra. Och det syftet är att lärarna ska känna att de är trygga i att undervisa om evolution. För att det kan ju vara ganska känsligt, mycket tyckande och troende också involverat i det. Och så att man kan få frågor som man kanske inte känner sig bekväm med att svara på, eller som man faktiskt inte kan svara på eller bemöta. Så att vårt syfte med den här kursen är att de dels ska få, man ska få med sig fakta, så att man har en rejäl faktagrund att stå på, men också didaktiska resonemang kring hur kan man presentera det här, vad har vi för vanliga missuppfattningar, hur förebygger vi dem. Och sen förstås diskussioner, de får prova material själva. Sådär. Så att ja, det, jag hoppas vi ska gå hem i stugorna, höll jag på att säga. Men ja, så. Sen har vi, det är ju fördjupning mot vad vi gör annars. Annars mycket har vi fördjupat. Annars har vi en digitala fortbildningar, men de är ju de ligger 45 på minuter. Ja. Det är lite skillnad. Och det här blir väl kanske totalt 6 timmar kurs. Varav hälften då digitalt. Och hälften, det, alltså träffarna är också digitala, men hälften är sån här typ e-learning som man gör. Så här finns det liksom lite olika nivåer på lärarfortbildning också. Att samla folk till ett tillfälle, antingen fysiskt eller digitalt. Det är kanske det klassiska, men med kopplingar då till vad är det som är nytt och vad kan vi göra tillsammans kring det. Och här kan det finnas lärare som behöver stöd, tolkar jag er som, eftersom det var du som sa, Sara, att stoffet är kanske detsamma, men det har flyttat sig till ett nytt stadium, och det betyder att det finns lärare som är ovana att undervisa kring vissa delar, eftersom de inte har legat i det liksom åldersspannet förut. Så där finns det ju någonting för museerna att gå in och stötta då. Museerna kan liksom själva innehållet, själva berättelsen, men den kanske kan vägleda lärarna då. Ja, jag tänker att vi är ju vana vid att träffa elever och prata med elever om de här sakerna också. Så att det kan man ju dela med sig av. Hur förklaringsmodeller och resonemang och sådär. Så det är en sak som man kan göra, och ni har pratat om andra saker som man kan göra, att gå igenom sitt material, kalla det för rätt saker så att det är hittbart och sökbart, kopplar snabbt till den nya verkligheten då, som skolan till dels möter i höst. Jag tänker att vi säger tack
för den här delen nu.